Diamond. Hurra! Hej hej, hej hej, hej hej. Hej hej, hej. Hej hej. Oj. Hon dog på ett slag. Inte. Kolla. Han var kom så här så. Vad strafa förbi dig och titta. Tänkte, vad håller han på med? Ja. Sitter där och drar i skinnet. Nej, det var inte det du gjorde heller. Nej, det var det inte det. Nej, vänta till kalsongerna brukar jag säga. Farmer Miles. Ja. Åh, till, oj, vad många det var. Jaha. Random grejer där i. Ja. Och vi bara går och snor det. Snodde du det? Jag snodde en kyckling av dem. Mhm. Du med din kyckling, du redan äter kyckling idag. Ja, det var gott. Det var gott. Jaha. Fanns ju ingenting här inne. Nej, jag tänkte man kunde hoppa upp på taket och hämta någon hemlig grej. Men... Du tänkte du? Ja. Jaha, du kör fönster du. Ja. Det är bra att man kommer ihåg. Jag gick ju ut genom fönster så kan man ju lika gärna göra det. Mm. Oh. Nej du, här verkar det inte vara någonting alls. Inte vad jag ser. Nej du. Hej, då fortsätter vi till nästa hus då. Ja, det fanns dumt att det låg ett ägg och en fjäder där i. Tänkte om vi behövde ha den till någonting. Eller ska man följa vägen kanske? Ja, vi gör nog det. After all that trouble, you finally in the show. Time to find your employees. They're likely at the tavern. Mm, alkoholister. Mitchell's in the tavern. Mm, perfekt. Ja, bra att de inte hjälper till någonting. Och här är en sån här arching range, antar jag. Mm, ja, just det. Måste vi prova. Oh, snyggt. Oh, såg du när den flyttade sig efteråt? Ja. Det är skills, är det. Mad skills, som är galna. Read note 7. Ja, vänta. Ja, så var det. Ska jag sätta på lite musik under tiden? Ja, gör det. Har du skivan med dig? Ja. Nice. Read note 7. Arriving at the tavern, you're dismayed by the townsfolk of Shoggoth. They all seem lifeless, staring ahead into space, or moving about in random directions. A hooded man in the corner breaks the silence and beckons you over. Vart? Vi måste gå dit, vet du. Det är säkert typ här. Vart måste vi gå? Det är till ett hörn. Det satt en man här, sa de, i hörnet. Som säger... Håller du på att rensa kister? Nej. Ja, bara står här uppe och bara tittar helt stilla. Helt stilla, ja. Ja, han säger i alla fall, den här mannen. You're the first person I've seen in this town who seems to still have their mind intact. I know what you're after and I'm sad to say your men won't be found here in town anymore. Oh, they made their delivery all right. I suppose if you want to speak to Lady Gaga yourself, you ought to head up to her castle. The entranceway is locked up tight, såklart. Though you'll need two keys to enter the main gates. I'd try the mayor's house first. Mhm. Då ska vi dit och leta nyckeln då. One last thing. When you make it up to the castle, make sure to not to do anything to provoke her. She's a bit ill-tempered. Så låter det som jag ungefär. Ja, han sa så. Objective. Investigate the mayor's house for clues on how to get into Lady Gaga's castle.
Okej. Till Major's house. Major. Vart han nu är. Var det Major eller var det Mayor? Mayor. Mayo. Mayo, Mr. Mayo. Mr. Mayo. Men undrar vart han kan bo då? Det vet jag. Har du varit där förut? Ja. Jag antar att det är där uppe. Major Perkins residence. Är det rakt fram här? Det här var en bibliotek. Perkle. Read note 8. Major's notes. Oh. These seem to be various notes on goings on around town. Jaha. One of them contains information pertaining to the various villagers who had keys to the castle. Farmer Miles' dog snatched his castle key from him the other day. Så en jävla hund alltså. Miles, en hund? Ja, en hund snodde nyckeln. Castle key. Miles ended up finding his dog soon afterwards in the woods nearby. Seems it passed away. He buried the dog under some clay. Såklart det är clay. In the trees in the corner behind his backyard. Jaha. Went ice fishing with Mitchell yesterday out by the exit of the old mines. Seems the drunk moron dropped his key into the lake. Will need a new replacement key made up. Kyle was digging a basement out under his house. He discovered what he called a wonderful cave filled with walking cacti. Nej. Är det såna där gröna? Gurkpenisar. Ja. A few hours after telling the town about this cave, Kyle's house exploded. No one's going down there after that. We'll have a replacement made for his castle key and block off the area. Luckily still have my key in the chest on the first floor. Så. Ja, fast nyckeln är borta. Okej. Okay. Men stod det inte att hans hund var begraven in the backyard? Ja, precis. Så i the backyard vid ett träd. Det finns ingen backyard. Nej, fast det här är ju Farmer Miles. Så det är ju vid Farmer Miles hus. Aha. Vart den där kan vara. Då var väl... Ja, var inte där vi var först? Nej, det var Farminator. Farminator var det. Nej, men direkt här till. Jaha. Jag ska se var det stod där. Jag vet inte vad han hette riktigt. Snodde du skiten där du är racka bajsare? Farmer Miles. Här har vi ett träd. Jag kanske snodde. Mm, kanske. Nej, det är ju den här innanför såklart. Ja. Ja, såklart. Men. Det finns ju ingen clay. Vad i... Jag sprang och tittade i träna här ifall jag såg några lådor. Måste laga så. Ja. Men jag måste läsa igen. Farmer Miles' dog snatched his castle key for the other day. Miles ended up finding his dog soon afterwards in the woods nearby. Seemed he passed away. He buried the dog under some clay in the trees. In the corner behind his backyard. In the trees. Stod det där? He buried the dog under some clay in the trees. Mm-hmm. Jag ska titta i träden. Vänta. Åh, jag hittade. Rip. King, you know you were a great dog. Där uppe. Oj, men här. Kan ni sluta hoppa på tårtan eller? Det gick att hoppa på tårtan upp på staketet. Vilka as, de bara håller på att hoppa på tårtan. Found it. Nice. Du kan ju få titta i vad heter det? Begravningsbyrån tänkte jag säga. Blä! Blä! Jag lägger lite dödkött där också. Jag. Dödkött. Mhm. I vår rabatt. Vad var det du hittade? Det var nyckeln där, ja. Mm. Kan vi ta den och sätta i... Mayor's house. Det är väl till slottet vi ska upp till. Och sätta nyckeln där i. För det fanns en låsdörr där inne.
Gjorde det? Och här var det ju söndersprängt, ja. Det var ju här han bodde. Vänta. Make sure you visit the inn first before jumping down. Strange holes. Ja. Men har vi inte varit där? Det var det. Kolla här då. Armory. Oj, jaha. Åh, nice. Ja, titta där. Jag kastar mina äckliga enchantade svärd. Ja, jag också. Fast jag sparar mitt knockback-svärd, för det är kul. Finns. Jag hade för sig en smite, det kan jag kvar. Då tar vi 2 svärd var, eller? Jag tog bara 1. Ja. Det kommer att räcka så länge så. Okej. Jag tänkte likadant. Du ska vi se. Det var sönder glas. Kyle was digging a basement out under his house. He discovered what he called a wonderful cave filled with walking cacti. Så vi ska väl ner i det här hålet, antar jag. Vi ska det. Och där nere finns det väl... Har vi varit vid inn? På det här? Ja, det har vi. Mitchell's Inn and Tavern. Ja, det var ju där vi träffade den skumma snubben i hörnet. Det kanske vi gjorde, ja. Ja. Vad ont det gör. Här. Oj, vänta. Jag ska byta svärd. Jag ser vad som står där nere. Och det är inget brunt. Utan grönt. Usch! Fram med pilbågen. Och vitt tydligen. Bara obsidian överallt. Ja, visst är det. Shit. Var där uppe du, så är jag här nere. Ja. Spåner. Han sprängde sin egen spåner. Nice. Jag lyser upp lite här och... Här och här lyser upp. Verkar inte göra så mycket, men... Tänker inte lysa upp där, bara här och här. Ja. Sådär, ja. Jag hittade upp till och med. Vad hittade du? Jag hittade upp diamant och en spak. Det var svårt att se här nere. Ja. Det fanns liksom ingen djupsinne nästan. Nej, obsidian suger åt sig som allt ljus. Allt ljus! Va? Tur att jag inte är hes eller något. Nej. Jaha, de är fast i varandra. Ja. Nej, men... På riktigt? Ja. Vänta. Croucha. Jag flög. Oh. Jag flög. Oj, här, nu. Nu fuskas det. Ja, jag visste det. Hela tiden. Får jag tillbaka stegen, tack. Ja, jag slängde ner den. Nej, jag fick ingen. Lade sig typ på kanten säkert. Aj! Nej, jag hade den. Jag ville bara skjuta dig. Ja, jag förstår. Nej. Hjälm och gunpowder. Nice. Nice. Och så står det här på skyltar. To whom it may concern. They're called creepers, not cacti. That idiot shouldn't have dug into my creeper farm. Creeper farm? Sjuk jävel. Eller jag menar sjuk... Rackare. Rackare. Rackare, rackare. Rackare, rackare. Men nu fick vi en knapp i alla fall. En spak. Jag har spaken. Ja. Jag hittade i en låda så fanns det en spak. Vad det här? Jag har också en. Ja. Ja. Det här var ju inte alls kul. Det var ju bara så kul var det. Jaha. Det var inget hemligt där. Nej, jag satt där facklade och tänkte nu ska jag smälta här och var jag jätte osynlig. Vänta! Alltså en liten övervåning. Ja, det här var läste skyltarna. Diamanthjälm. Nej. Nice. Nu ljög du. Jag fick en. Nej. Det låg ju en här i lådan bakom elden. Nej. Jo. Kom ner och visa då. Jag har en i mitt inventory. Vad du ljuger.
Men jag fick en hjälm i alla fall. Ska vi upp till slottet nu då? Ska du byta hjälm? Ja, just det. Sånt där brukar folk ragea på. Till och med jag. Att man inte tar på sig nya hjälmen. Ja, när jag sitter och kollar på Let's Plays och när de kör Adventure Maps och sen får de så här jättefin armor och så springer de i alla fall runt med den i sitt inventory bara. Ja. Dit skulle vi inte. Oh. Vad rädd jag var. Ja. Men varför går den inte in där uppe istället? Jag vet inte. Fan, de dras inte till och gå in utan de dras till att ha sönder. Tydligen. Här har vi två järnplattor. Det får du inte säga eller sätta någon, nej. Ja, nu tänkte jag vara lite rolig här och räkna ner och sådär. Ja. Det kan vi ju bara strunta i. Strunta i mig bara. Vilken bra låt. Ja, det här var väl komponerad. Jag skulle vilja ha mer facklor. Jag har rätt mycket facklor. Ja. Vill du ha det? Nej, hur många har du? Skitmycket. Hur mycket är det? Hur många har du kvar? 46. Jaha, då tar jag det. Får! Man fick, jag antar att man fick sätta ut facklor. Ja, om man får det i den där så. Ja, exakt. Exakt. Det här tror jag inte är meningen att det ska vara fruset faktiskt. Jag har sönder den här isen här. Jag antar att vi kommer få en nyckel in dit snart. Men, ja just det, vi har ju ingen kvar. Nej. Nej. Nu ska vi hälsa på Lady Gaga. Locked. Maybe ja, there's another way in. Oh. Maybe there's another way in. Ja. Vi fick ju sönderglas och vi skulle ha sönderglas. Ja. Ska vi sova? Wow. Ja, vi fick inte. Det är monsters nearby. Utanför tror jag. Det står en zombie här och gäspar. Sucker. Godnatt. Jag överlevde. Står du och... Nej! Nej! Nej, jag ser allt vad du gör. Kom, nu ska jag trolla. Upp. Ja, det var ett fantastiskt trick. Ja, vi sa det. I like it a lot. Jag tog bort tavlan. Ja, men jag som stod här så här och mätt och funderade på om det var någonting bakom tavlan. Så slår du bort den bara. Read note 9. Men! Jag blir alltid så här hyper när jag hör det där. Vart är de då? De är nog på en annan våning tror jag. Det måste ju vara träddörrar i alla fall. Kolla här då. Kolla här. Kolla där uppe. Är det Netherrack? Lady Gaga. Jaha, där! Ja, nu såg jag Lady Gaga. Det var ju Netherrack utanför. Åh, är det Netherrack? Lady Gaga? Nej, det är Netherrack. Så likadant ut. Read note 9. Varje gång jag ska läsa så slår de. Jag tror du får dämpa ljudet lite, eller gå därifrån en bit. Vilket as! Ja. Jag tar och sänker ljudet temporärt här, så. Note 9. The main hall seems empty except for a lone villager staring down at you from a balcony. Det är det första de har lyckats med. Att han står där. Det är en lone villager staring down at you from a balcony. Ja. Det är den enda som har stått där den ska stå. Ja, det är det. Helt rätt. Suddenly, his eyes glow green, and he begins to speaking to you in a woman's voice. Det är verkligen Lady Gaga. Ja, svar ju det. Ah,
so you're with the man who delivered my dear brother. I wanted you to thank you personally, as it seems my words have no sway over your mind. This man is obviously crazy, but as he is the only person here, you play along with him. If by brother you mean statue, then yes, I am the one of those men. Actually, I'm here for them and payment, of course. Yeah. Yeah. They're no longer here, now that I have my brother's priest. Eller är det jag som säger det? jag vet inte vem det står ju inte vem som säger det här. Ah, ja. Nej. Now that I have my brother's prison, I sacrifice them to awaken him. As for your payment, head to the viewing room. Ja, det var hon som sa det. To your right. Look out the window at the top of the stairs. See what I have given you as a gift to all humankind. This man is clearly insane. Maybe if you head up to the viewing area, however, you'll find something valuable to take i sån här situationstecken as payment. Jaha. And maybe even a clue about your employees. Objective. Head to the viewing room to your right. Då gör vi det. Då går vi här. Ska jag glänsa med min engelska som jag inte använt på 15 år? Tycker jag. There has to be a logical explanation for this. Maybe that man is an insane villager who's locked away the baroness. Baronessa? Lady Gaga. Men var inte det någonting annat? Vi hade ju på svenska först, det kanske blev något konstigt. Ja, det kanske vart. Baronnäsa kanske vart. Baronnäsa. If you rescue her, maybe she'll reward you handsomely. Ooh! You deserve it after all of this. Jag vill ha först, jag vill ha en liten... Oh, vad skjutar. Oh my god! Titta, oh my god, står det här. Oh my god. Titta. Oj. Ja, oh, just det. Måste höja upp ljudet här också, kanske. Oh my god! Så låter det när man tittar ut här. Jaha, får jag titta? Och kolla där då. He, she, it did this to the town. Kolla. Va? Oh god, Ruffinau! Ruffinau! Okej. You're not paid nearly enough to risk your life here. You need to escape. Jag tänkte köra sån där amerikansk, engelsk, svensk. Ja. The chest has blueprint for the castle. Ja. There is something odd under the carpet of the room you enter the castle from. Är det? Ja. Men vart är den där dörren? Jag blir förbannad. Men det måste vara här uppe. Det är alltså något i mattan, eller vad stod det? Ja. There is something odd under the carpet of the room you enter the castle from. Jaha. Aj. Får väl kuta ut här då? Nej, men det är väl här? The room you entered the castle. Tror du inte de menar det här rummet? Ja. Jag hittar ingenting. Nej, jag får kolla på de här gråa ifall det är clay någonstans. Vi fick... Vänta. Det är osymmetriskt. Tror jag. Nej, det var inte. Jag ljög. Ja, varför ljuger du för? Ville. Okej då. Jag tänkte att det här ute, i och med att the room jag men entered. Men fanns det bara det rummet och gå in ifrån? För det här är väl inget konstigt, det var bara ful. Ja! Nämen. Du! Nämen. Jaha. Helt plötsligt fick man ta sönder wool. Det fick man väl inte annars, va? Jo, en gång. Ja!
Ja, då är det nu då. Fast vi har ju redan förbrukat den. Du ja, har redan förbrukat den. Attans banan. Hade du sönder den där windmillen? Hur kommer vi över här då? If you're having trouble, wait on the pressure pad for a second or two before starting. Okej, men... Ooh, nej! Nugget. Heter det Nugget? Ja, den. Gör så här igen för att se vad som händer. Håller de också på att spassa ur för dig här? Nej, jag tror de ska göra så där. Oj, nej! Jaha, man puttas ut där. Nej! Jag trodde inte den skulle åka iväg sist. Jag väntar tills den stannar. Nu har den stannat. Yeah, go! Nej! Vad långt. Ja, man ska hoppa bakåt. Du ska hoppa upp till den där. Ja, man kanske skulle titta hur de rör sig. Precis, först den som har hoppat över mitten, bak och sen mitten och sen fram. Klurigt. Det är som i Mega Man, om du kommer ihåg. Ja, då, det kommer jag ihåg. Nu är jag bara väldigt dålig här. Ja, det är svårt det här faktiskt. Nej, det är ju inte svårt att hoppa på det där. Det är inte svårt. Det är inte svårt, så jag tar det samman. Okej, här tar en vatten. Åh, schysst. Varför har du en vatten på dig? Jag hittar tre stycken i en brewing stand. Jaha. Vänta, nej! Vänta. Det kommer inte upp till just den där grejen där. Nej, men det hade räckt med att komma till andra så hade man kunnat hoppa över bara. Jag ska fixa det här. Jag fixar det. Och in med er. In. Jaha. Nej, det här ska gå. Det här fixar vi. Oj! Nej! Kom igen då. Skitspel. Oj! Oj! Sådär. Jaha. Stängde jag den. Ja, schysst. Ja, stängde jag den. Ta igen. Det var snällt. Pull the lever to turn off machine. Här inne låter som att det är någonting. Fast det var det inte. Facklor. Det är bra. Lite mat också tror jag här. Ja, jag har en halv stack så nu tar jag inget mer. Read note 10. Står det här. Måste det vara här. Ja, det var det. Jag tror jag måste... Nej, jag läser. Note 10. It's a note left by Michael. Det är han som snodde allting, om du kommer ihåg. Tjuvang. Ja. My suspicions have proven true. Baroness Lady Gaga is the goddess of growth and decay. An elder one imprisoned in these ruins the miners uncovered years ago. I've kept an eye on Thugot ever since these days. She's taken over the town as I suspected, married the Baron and killed him shortly after. Fy f***an. Eller jag menar... With no protest or investigation from the townsfolk. I am one of the few people on this earth who cannot be corrupted by the whispers of the Elder One, so I will stay nearby, keeping an eye on her. The prophecies in the ruins ahead seems to state as long as she kept apart from her brother, there will be no major danger. Major danger to him. Danger. High voltage. There will be no major danger to the world. Under my watch, hopefully that will never happen. Under min klocka, förhoppningsvis händer det inte. Objective, continue your escape. Ja. Här var jag. Hej.
Jaha. Ska vi ner? Ja, det ska du. Vänta på mig. Vänta. Nej. Jag tänker inte stå där. Kolla! Det är någon som har satt facklor där. Är det ett träd eller är det en afrobrud med afrohår? Men det var tyst det var. Kolla på mickfrillan. Ja, herregud. Det är tur att det finns censur. Det är skelett in i hålet här till vänster här framme, så jag tar den utan här och ramlar ner.